Nu är kameran igång! Gud vad häftigt! Jag håller på och putsar lite på bilen. Bort insektsfläckar. Mycket insekter ute och far. Ja. Ska vi åka hem? Om vi hämtar bilen kan vi bara bära in grejerna hit. Ja. Ja. Men ni kan väl följa med och se vad jag vill. Mammas arbetskamrat har fixat ett rum till oss på, vad heter det? Marsfjäll Mountain Lodge. Ja. Ja. Det är bra. Första solen på hela resan hittills. Står vi på en parkeringsplats. Klockan är 6 på morgonen. Och hittills går resan skit. För det bara regnat. Vart molnigt. Den här är lite solig. Nu är vi inte på en bra plats, men jag håller tummen att det här ordnar sig. Jag vill verkligen. Nu har vi kanelbullar och så tar vi nya tag. Jajamän. Dåligt. Jag har alldeles nyss lagt nästan 1000 lapp på att tvätta båda bilarna. Jag tog det här extra allt. Och nu ser det ut så här. Ja, men nu hoppas vi att vi är på plats. Vad säger du, mamma? Ja, jag tycker det är så fint. Ja, det tycker jag också.